Klara kyrka ligger mitt i centrala Stockholm och här har man på ett alldeles speciellt sätt inriktat sin verksamhet på att hjälpa de mest utsatta och mest sårbara i samhället. Det utåtriktade diakonala arbetet här har genomsyrat all verksamhet i den här församlingen under många år. Karl-Erik Sahlberg är en av de präster som har medverkat i det här arbetet och han har i mer än 20 år predikat här i Klara kyrka. I dagens gudstjänst så kommer han i sin predikan nästan att hålla med fariseerna. I ett hem där man, som det hette, dricker men inte super, ja, där växer Marie Svensson upp. Men för Marie blev drickandet en början på ett mångårigt missbruk. Idag berättar Marie för oss om hur hon hittade fram till ett liv utan droger och hur hon också hittade tillbaka till sina döttrar. Välkomna att fira gudstjänst i Klara kyrka. Välkommen till gudstjänst i Sankta Klara kyrka idag på den söndag som har temat samhällsansvar. Det är ett spännande och utmanande ämne, så spänn fast säkerhetsbältena. Nej, tvärtom. Egentligen släpp loss säkerhetsbältena. Idag talar texten om världen. Ett beredelseord som vi får utav Jesus. Stå inte i skuld till någon utan när det gäller kärlek till varandra. Och älska din nästa som dig själv. Är det bara jag som behöver bekänna idag? Förmodligen inte. Så låt oss alla tillsammans och högt be om förlåtelse för vår brist på kärlek, vår egocentricitet. Låt oss be och bekänna. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Jag ber dig, rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Och till dig som ber om dina synders förlåtelse så säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi tackar och ber tillsammans. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Vem har betalt priset? Jesus! Härligt grabbar! Jesus, ingen större namn jag vet. Jesus, segervann för evighet. Åh Jesus, du som strålar härlighet. Jag lovar
Fullgör era skyldigheter mot alla. Skatt åt den ni är skyldiga skatt. Tull åt den ni är skyldiga tull. Vördnad åt den som bör få vördnad. Och heder åt den som bör få heder. Stå inte i skuld till någon, utom i kärlek till varandra. Ty den som älskar sin nästa har uppfyllt lagen. Dessa bud: du ska inte begå äktenskapsbrott. Du ska inte mörda. Du ska inte stjäla, du ska inte ha begär. Och alla andra bud sammanfattas i detta ord: du ska älska din nästa som dig själv. Kärleken gör inte något ont mot sin nästa. Alltså är kärleken lagens uppfyllelse. Lyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat från Matteus, den 22 kapitlet och från den 15 versen. Då gick fariseerna bort och kom överens om att försöka få fast honom för något han sade. De lät sina lärjungar och några av Herodes anhängare söka upp honom och säga: Mästare, vi vet att du är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Du faller inte undan för någon och ser inte till personen. Säg oss vad du anser. Är det rätt eller inte att betala skatt till kejsaren? Jesus märkte deras onda avsikt och sade: Hycklare, varför vill ni sätta mig på prov? Visa mig ett mynt som man betalar skatt med. Det räckte honom en denar. Och han frågade: Vems bild och namn är det här? Kejsarens, svarade de. Då sade han till dem: Ge då kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. När de hörde detta blev de häpna. De lät honom vara och gick sin väg. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Låt oss bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror dock på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån
Det är verkligen inte många gånger som jag håller med fariseerna. Men i dagens evangelium så är det faktiskt på snudd. De försöker förvisso att snärja Jesus med det här påståendet. Men det de säger, det håller jag med om. Mästare, vi vet att du är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Det håller jag med om. Mästare, vi vet att du är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Vad lär han oss och vad säger han oss? Ja, han som verkligen är Guds väg. Han säger på den här söndagen som har temat samhällsansvar och alla söndagar: gå ut på gator och gränder och bjud in fattiga och krymplingar, blinda och lytta. Han som är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Han älskar tre gator. Vintergatan, Golgatan och gatan. Han som är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Han ber skördens herre om arbetare ut bland människor och människors nöd. Han som verkligen lär oss Guds väg. Han uttalar teologi på två riktiga sätt. Teologi och teologi. Han som är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Hans undervisning är så djup att den går ner i fötterna. Han som verkligen lär oss Guds väg. Han vill att en kristen ska stå med båda fötterna på jorden och med blicken emot himlen. Men han som är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg, han vill inte att fötterna ska vara genomfrusna och fastfrusna, utan att de ska vara i rörelse. Och han har genom historien helat många högerfötter som faktiskt hade den sjukdomen. Men idag är helade och ute i tjänst för människor. Han som verkligen är Guds väg. Han har inspirerat otaliga genom historien. En spetälske missionär, fader Damien, som levde bland de spetälska tills han själv fick spetälska och dog. Frälsningsarmégeneralen William Booth som trumpetade mot fattigdom och misär och mänsklig förnedring i East End i London. Och den lilla moder Teresa i slummen i Calcutta. Hon som har uttryckt det så här om sin dags början: jag börjar min dag med att tala med Jesus och sen går jag ut på gatorna för att träffa honom. Han som är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg. Han har manat oss här i Sankta Klara kyrka, som jag nu har fått tjäna i snart 24 år och snart lämnar, manat oss ut till gatan, till kvinnorna på Malmskillnadsgatan, till narkomanerna på Sergels torg, till de hungriga vid Lillkyrkan, till de vilsna ungdomarna vid ungdomsgården, till de intagna på fängelserna och till de hemlösa när vi öppnade kyrkan för nattöppet. Och genom att vi har försökt att lyda honom, han som är uppriktig och verkligen lär oss Guds väg, så har vi nått så många och når så många.
Men vänner, vi har nått så många och når så många, men vi har också fått så mycket och får så mycket. Jag brukar lista dem efter bokstaven F, några av de gåvor som vi har fått genom att vi har varit ute bland människors nöd. Förtroende, förbön, förvandlade människor. Några av dem kommer ni att se i det här programmet. Och människor som har gett tillbaka så mycket av det de tycker sig ha fått. Nu är det mitt livs sista veckor här i Santa Clara. Så kommer jag minnas dem så många. Jag kommer att minnas honom som egentligen kritiserade mig. Men egentligen var det kanske ett beröm. Ja, sa han, du är en konstig präst. Ja, det höll jag med om. Behövdes inte mycket MBL omkring det. Och så kom förklaringen. Jo, du är en konstig präst, sa han. För dig har jag aldrig en enda gång sett i kyrkan. Jag tog det som ett beröm. Jesus har två huvudord. Kom och gå. Och när vi kommer till honom så börjar han direkt att viska. Gå. Vill du komma till honom? Akta dig. Han kommer att säga gå. Gå ut. Gå ut till världens nöd. Han, och där håller jag inte med fariseerna. Han är inte bara mästaren, utan han är vännen. Han är frälsaren. Han är Herren Jesus. Låt oss be. Herre, jag ber att många, många som är med på den här gudstjänsten ska bli helade i sina högerfötter så att de kan börja gå ut till människors nöd och vara ett svar på Jesu förbön. Amen.
jag växte upp med min mamma och pappa och så hade jag 3 bröder och jag var äldst. Och familjen var en jättefin familj från början. Min pappa var guldsmedslärling och sen efter ett par år så blev han ju då guldsmed och fick egen stämpel och så vidare. Och vi flyttade och det kom in pengar. Men när det också kom in pengar så kom ju också alkoholen in i vår familj. Det var partyn och det skulle vara representationer och det skulle vara man skulle ut och äta. Och min mamma och pappa blev ju väldigt glada i sprit. Och det kändes ganska jobbigt för mig som var äldst. Jag fick ta hand om mina syskon. Och ju mer tiden gick, ju värre blev det. Alkoholen stod alltid på bordet. Och hemma då sa pappa alltid att här dricker vi, här super vi inte. Och det blev slagsmål. Min mamma fick mycket stryk. Jag fick trösta mina bröder. Och det är 10 år emellan min yngsta bror och mig. Så han kallade mig för mamma. För det var jag som tog hand om honom. Så jag lovade mig själv att jag aldrig, om jag fick barn, skulle leva i det som jag fick leva i. Men när jag var 13, jag skulle väl fylla 14, så började mitt liv se väldigt annorlunda ut. Jag blev en sån där rebell, jag började protestera, jag började bråka i skolan. Jag började helt enkelt använda narkotika. Så jag fortsatte med det och sen när jag var 16, då hade jag stuckit hemifrån från länge, länge sedan. Jag hade slutat skolan, jag var eftersökt av polisen, sociala var inkopplad. Och då var jag sprutnarkoman. Då var jag helt i narkotikaträsket och levde med kriminella. Och så där fortsatte det i nästan 26 år av mitt liv. Med kriminalitet, droger, fängelsevistelser, ja, allt möjligt. Jag födde 2 flickor, men de blev placerade när de var 3 och 5 år. Och då fortsatte mitt missbruk ännu värre. Så jag träffade inte på mina barn, det var över 17 år. Men när det var som värst, det var väl i alla fall 92, då var det som värst i mitt liv. Hemlös. Då träffade jag min man, som jag är gift med idag. Han hamnade i fängelse oktober 92 och jag var fortfarande ute i mitt missbruk. Men han träffade en fängelsepräst på en anstalt här i Stockholm. Så han började prata med henne, så han konfirmerade sig. Och för mig så kändes det väldigt, väldigt konstigt. Men när han konfirmerade sig, så när jag besökte honom, så var ju inte han densamme. Utan han lyste ju och han var en annan person. Så jag ville ju liksom också ha det där fast jag var livrädd. Och sen så började den här prästen be och prata med mig också. Så jag knäpper mina händer och säger: Jesus, om du finns så hjälp mig. Och pang, sa det. Jag har inte använt droget sedan den dagen och det var årsskiftet 92-93. Så det är ju 20 år nu som har gått snart som jag har levt helt drogfri. Vi fick åka på behandling och vi fick börja leva tillsammans. Vi fick gå mycket i parterapi för vi använde ju inga vanliga ord utan det var ju svärord och det var ju liksom vi kunde helt enkelt inte tala utan det var bara massa svordomar. Men vi gick i terapi och på det här behandlingshemmet så fanns ett kapell. Där satt jag mina kvällar och jag visste inte vad som hände men det kändes som ett renande i mitt hjärta. Jag grät. Jag visste liksom inte var jag skulle ta vägen, utan var jag skulle börja, var mina barn fanns, var fanns de. All ångest, vad jag hade gjort, all ångest liksom som jag fick leva med. Var ska jag börja?
Men där kände jag att jag måste ju ta reda på vad mina barn är. Så jag fick hjälp med det. Och jag träffade min äldsta dotter för första gången efter så många år, över 17 år, så fick jag träffa henne. Och då var hon själv gravid och skulle bli mamma. Men när vi möttes så var det som ett ögonblick av försoning. Alltså det går inte att beskriva, vi såg bara varandra. Så jag kan säga så här till de som känner sig alltså med oro, de som har förlorat sina barn och alltihopa, att det är aldrig för sent. Det är aldrig för sent att träffa dem igen. Eller göra någonting bättre av sitt liv. Så efter den dagen så började vi umgås. Vår familj började helas. Min andra dotter fick jag träffa, hon är 2 år yngre. Eftersom jag kunde ge mina barn kärlek, så fick jag ge mina barn kärlek, och det gör jag än idag. Så de säger så här, du är världens bästa mormor, och jag älskar dem. Och nu är jag i Klara kyrka sedan 10 år tillbaka och jobbar med tjejerna som har levt där jag har levt och lever där jag har varit. Och jag är överlycklig att få jobba tillsammans med de här medarbetarna som är här i kyrkan. Så jag är så lycklig att få ge tillbaka det jag har fått av Herren, för jag älskar Jesus. Vi ber tillsammans. Jag vill tacka dig, Herre, att du har dragit mig upp ur fördärvet, Jesus. Jag vill tacka dig, Jesus, att du har helat mig och mina barn och mina barnbarn, Herre. Tack för att du är så nådefull och så god och så trofast, Jesus. Jag älskar dig, Herre. Amen. Gud, välsigna vårt land. Välsigna konungahuset. Välsigna regeringen. Och välsigna alla ledande funktioner i vårt samhälle. Instruera dem så att de förmår att leda vårt land på ett sådant sätt att fred och frihet alltid ska råda. Herre, vi ber också för alla människor som bor och som vistas i vårt land. Vi ber att de ska känna samhörighet på ett sådant sätt att hat och rasism aldrig ska få fäste i vårt land. Herre, vi ber särskilt för alla de hemlösa, alla missbrukare och för de som lever i kriminalitet och för alla andra som av olika skäl lever utanför vårt samhälle. Vi ber att du sänder hjälp till dem. Att dina planer för deras liv ska uppenbaras på ett sådant sätt att det leder till befrielse på olika personliga plan. Låt oss nu tillsammans be den bön som Herren Jesus lärt oss att bedja. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra synder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld. Utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och ära i evighet. Amen.
enda ett ögonblick i sände. Och vilken tröst var den som kommer på när du vilar i din faders hände. Skulle jag som barn väl längsla stå. Han som bär för mig ett faders hjärta, han ju ger åt varje ny för dag. Dess beskärda del av fröjd och smärta, möda vila och behag. Själv han är mig alla dagar nära, för vad särskild tid med särskild nåd. Varje dags bekymmer vill han bära, han som heter både kraft och kråd. Morgondagen som så får jag spara, om en ovinsyns min vandringstid. Som din dag så skall din kraft och vara. Detta löfte det gav han mig. Hjälp mig då att vila tryggt och stilla, blott vid i när löften Herre kär. All min stor och all min törst förspilla, som i ordet mig förvara där. Hjälp mig Herre att vad helst mig händer, taga ur din trogna faders hand. Låt en dag ett ögonblick i sände, tills jag når det goda här gudstjänsten så påminner vi varandra om att en kristen står med båda fötterna på jorden med blicken mot himlen. Och att Jesus har två huvudord. Kom och gå. Gå ut i världen. Och nu ska vi i tanken välsigna staden, välsigna världen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.